Mamma, ja, men jag är er barnvakt idag för att era föräldrar är ute på någon middag och ska försöka rädda deras kärlekslösa förhållande. Men våra föräldrar älskar ju varandra. Ja. Ja, du tror faktiskt det. Va? Nej, nu är det läggdags. Nu ska men, vi sova. Men klockan är ju 5 och vi äter middag. Middag? Nej, det är bra. Jag har ätit faktiskt. Men du kan väl i alla fall sen godnattsaga, snälla. Ja, det brukar våra föräldrar göra. Godnattsaga. Mm. Ja, för er att sova så absolut, yes. Godnatt, Saga! Bambi. Det här blir bra, va? Okej? Okay. Kom här, så. Det var en gång ett rådjursbarn och hans rådjursmamma. De var ute på promenad när en jägare kom och sköt ihjäl mamman så hon dog. Nej, men vad fan? Nej, men det ska ju... Nej, det ska ju vara en barnbok det här, va? Är ni hungriga eller något? Jag har lite renskav i kylen. Fulankungen. Så, renskav som heter det. Okej, är ni med då? Nu blir det mys. Den fula ankungen. Varför kallar du ankungen för ful? Ja, men för han är ful. Om du lyssnar så förstår du, okej? Okay? Han är inte lika mycket värd i alla fall om han är ful. Nej, eller jo, det är klart du är det. Alltså, det beror ju på. Alltså. Men ingen vill ju vara ful. Hur vet man om någon är ful? Ja, men det ser vi på dem. Eller det är upp till mig också. Eller upp till dig. Beroende så på vem alla kan vara fula? Precis, alla kan vara fula. Och fina? Nej, absolut inte. Det är ju det som är grundidén av att vissa är fula och vissa är fina. Ni ställer frågor. Kan du bara äta din skav? Och så kör vi nu. Är du med då? Va? Det var en gång en anka som låg och ruvade på sina ägg. Det där är nog min unge. Fast han är så stor och ful. Ingen annan fågel ville bo där och simma i sjön med ankan. Och då blev han en vacker svan och blev för alltid lycklig. Snipp, snapp, snut. Så var sagan slut. Så bara de snygga människorna är lyckliga. Nej, men vad fan, nej. Alltså det handlar ju om att du inte ska döma någon. Det är det handlar om. Men först när han var ful så blev han mobbad och retad. Mm. Men han blev snygg så blev han... Lycklig. Helvete, ja. Jag kommer alltid vara ful och olycklig. Nej, det kommer du inte. Jag vill göra läppoperationer när jag blir stor så jag kan bli snygg. Va? Helvetes jävla fanskit. Helvetes jävla fanskit. Det är inte konstigt att hälften av ungarna har bulimi på dagis. Förskola! So, now you need to fall asleep because I'm going away to a party when you are sleeping. But mom said you'll be all night. Hur fan kan du engelska? Du ska inte kunna det. Du är typ... Det är alla jävla serier och Fortnite. Okej, ni ska checka ett äpple nu när vi läser den här boken. Det är snövit. Nu myser vi ihop oss. Och så får vi lite inlevelse. Då tog Snövit en stor tugga av äpplet och somnade in i en djup sömn för alltid. Var hon allergisk mot äpplen? Allergisk, ja. Man kan säga att hon var allergisk mot äpplen. Precis som min syster. Ja, okej. Okay. Va? Va? Vad fan är det som händer? She's allergic to apples. Men vem är allergisk mot äpplen? Han måste kyssa henne så hon vaknar. Har du redan läst sagan förut? Hur kan godnattsagor vara så förbannat svårt? Jag vill ha bara någonting som är okontroversiellt, allergifritt, enkelt. Här har vi en. Arnold reser till Sydafrika.